Hey, Jesse Leo, welcome to Wegwijs.com. Even iets daar in de futjeldamer. Zo, tel ze ja, echt weer ook stoppelijk als klonde. Hvað er það? Ég er það í hálf. Ég er það í hálf. Þú er það í hálf. Við fjara, heitir rundt í hálf, hvað mann kan gera som byggta fólk í hálf og í december. Það er svona ekki að gera. Anna-Maria fyrir að vera tourguide. Tourguide, já. Ég vil að sjá fyrir. Svo fyrir við bara að hitja. Hvað gerst þú? Ég er að baka. Hvað er það trúm? Hvordan smakker jeg etter? Smakker jeg fast. Hvordan? Mega hardt. Annars så kan man spørre hvor jeg vil ta den. Jeg vil bo i der, eller gammel. Hva er helt om havnen? Havnen er fungastelig. Jo, jeg vil ikke sagt at jeg er den beste stunden i høyen. Så nå da vi er vel mettet, så at vi er for gang, vi er ganger rundt i havnen. Vi får nesten hit etter jollepette. Jeg er for en blitt. Nå til nær, uraske av havnene. Ja. Du kaller om litt. Kattekjeft, Costa Rica. Heile at ikke noen et, vi er stedt mye på inn i havnene på nå. Det är så mycket älskar. Vi ska skryta. Dina, nu är vi i bredd och tog hur akkurat smakar kaffe härifrån. Bästa kaffe som är, det är det. Det är ungensörn borskrätt smakar det. Mega läckost och man var ju dörren komma fär. Det glömmer jag här, titta, det är borta skrattbrytna och det är mega fart och läckor att sitta och man ser. Så färdigt! Kom nokkert triks som er å være dette av en skuteblitt. Hva er det da? Hva er det da? Hva er det da? Åh, nei!
Okej, för vi där kvalitetstestar trappnar tjejen. Anna Maria, hon trippar upp och trappnar och sätter sig trappna och hon hälter är trappan är go. Okej, vi måste gå. Vi prövar det just nu. Sätta mig över där. Åh, ja, åh, kallt. Jag ska Annika för att det. Kanske Annika för att det. Annika, hitta trappan. Ja. Vad är det? Det är hav. Nej, åh nej. Alltså, det luktar fel då.